Det är semifinal så det är match till oavsett om de vinner. Kär älskling i vattnet, om du vill ha mera, jag ställer det över dig. Christian? Nej. Oj, förlåt. Tack. Fick bara gå något. Ja. En bra match nu, riktigt här, go! Ja då, kom igen. Jobba på. Återta gard där, full gard. Ja, bra jobbat. Kulle? 4 minuter kvar, va? Jag tar en bild på det. Efter det. Jag filmar med mobilen nästa gång. Vill du ha något? Jo, det är bra. Jag har varit hemma och legat och slappat lite i solen och tvättat. Men allt går bra. Jo. Bra gubbar, kom igen! Skånen på vad som är. Vecka 28 innan killen börjar sin åkning eller vad det är, för jag har 5 veckor. Tre minuter. Ja, bra jobbat, grabbar. Jättefin match.